Mitt yrke. Mitt namn är Maria Hansson och jag är 26 år gammal. Jag jobbar som vårdbiträde inom hemtjänsten och jag har jobbat där i 5 år. Nu ska jag berätta lite om yrket. Jag går hem till gamla och handikappade människor i Hemsta. Jag lagar mat, tvättar och städar åt dem. En del behöver också hjälp med att klä på sig och att gå på toaletten. Jag gick omvårdnadsprogrammet på Mälargymnasiet. Därefter hade jag praktik på ett servicehus och efter det fick jag jobb där. Varje tisdag på eftermiddagen har alla anställda möte. Då diskuterar vi problem och olika frågor. Vi får också information av chefen. Jag trivs med mitt jobb eftersom jag tycker om att hjälpa människor. Det är ett varierat arbete och vårdtagarna blir nästan alltid glada när jag kommer hem till dem. Ett glatt vårdbiträde. Mitt yrke. Mitt namn är Maria Hansson och jag är 26 år gammal. Jag jobbar som vårdbiträde inom hemtjänsten och jag har jobbat där i 5 år. Nu ska jag berätta lite om yrket. Jag går hem till gamla och handikappade människor i Hemsta. Jag lagar mat, tvättar och städar åt dem. En del behöver också hjälp med att klä på sig och att gå på toaletten. Jag gick omvårdnadsprogrammet på Mälargymnasiet. Därefter hade jag praktik på ett servicehus och efter det fick jag jobb där. Varje tisdag på eftermiddagen har alla anställda möte. Då diskuterar vi problem och olika frågor. Vi får också information av chefen. Jag trivs med mitt jobb eftersom jag tycker om att hjälpa människor. Det är ett varierat arbete och vårdtagarna blir nästan alltid glada när jag kommer hem till dem. Ett glatt vårdbiträde. Mitt yrke. Mitt yrke. Mitt namn är. Mitt namn är. Maria Hansson. Maria Hansson. Och jag är 26 år gammal. 26 år gammal. Punkt. Jag jobbar som
Jag jobbar som vårdbiträde. Vårdbiträde. Inom. Inom. Hemtjänsten. Hemtjänsten. Och jag har jobbat där. Och jag har jobbat där. I 5 år. I 5 år. Punkt. Nu ska jag berätta. Nu ska jag berätta. Lite om yrket. Lite om yrket. Punkt. Jag går hem. Jag går hem. Till gamla. Till gamla. Och handikappade. Och handikappade. Människor. Människor. I hemsta. I hemsta. Punkt. Jag lagar mat. Jag lagar mat. Komma. Tvättar och städar åt dem. Tvättar och städar åt dem. Punkt. En del. En del. Behöver också hjälp. Behöver också hjälp. Med att klä på sig. Klä på sig. Och att gå på toaletten. Och att gå på toaletten. Punkt. Jag gick. Jag gick. Omvårdnadsprogrammet. Omvårdnadsprogrammet. På Mälargymnasiet. På Mälargymnasiet. Punkt. Därefter hade jag praktik. Därefter hade jag praktik. På ett servicehus. På ett servicehus. Och efter det,
Och efter det fick jag jobb där. Fick jag jobb där. Punkt. Varje tisdag på eftermiddagen. Varje tisdag på eftermiddagen har alla anställda. Har alla anställda möte. Möte. Punkt. Då diskuterar vi. Då diskuterar vi problem. Problem och olika frågor. Och olika frågor. Punkt. Vi får också. Vi får också. Information. Information av chefen. Av chefen. Punkt. Jag trivs med mitt jobb. Jag trivs med mitt jobb. Eftersom jag tycker om. Eftersom jag tycker om. Att hjälpa människor. Att hjälpa människor. Punkt. Det är ett varierat arbete. Det är ett varierat arbete. Och vårdtagarna blir nästan alltid glada. Blir nästan alltid glada. När jag kommer. När jag kommer. Hem till dem. Hem. Till dem. Punkt. Ett glatt vårdbiträde. Ett glatt vårdbiträde.